Bella Soleil, de hetaste solglasögonen just nu. Du får 3 supersnygga bågar tillsammans med 6 par linser i olika färger med en yta av superstark Lexan för bara 599,90. Bella Soleil skyddar dina ögon mot obehagligt bländande ljus och solens skadliga UV-strålar. Beställ Bella Soleil på tvshop.com och du får solglasögonen för alla tillfällen och alla årstider för bara 599,90. tvshop.com.